välkomna till Blåken, det är lite ledsen på skolan i denna dagen. Sötnos och stjärna har försvinnit från stallet och vi måste leta och vi är de enda som stannar kvar. Jag och Ellie, Hanna, jag, Hanna och min kompis Ellie stannade kvar idag. Vi är de enda. Och jag äger Sötnos och du äger stjärna. Och vi vet vad de heter. Och det känns lite konstigt att vi inte får följa med och rädda våra hästar. Så vi har fått ganska mycket känslor. Och ja, nu så skulle vi verkligen äta middag. Så vi kanske får sätta oss ner och berätta lite vad som hände. Det börjar, du berättar en mening, eller jag berättar lite och du berättar lite.